Hur många här känner till Padre Pio? Inte jag. Jag gjorde en liten research för några månader sedan. Padre Pio. Han var en munk som levde i början av 1900-talet. Som blev ett oerhört fascinerande liv. Med en fantastisk kärlek till Gud. Det som han är mest känd för, att han gick runt med sår, händerna i fötterna i sidan, i 50 år. Det började den 20 september 1918, när enligt han själv, han såg en syn av en gestalt som hade de här såren, och sen upptäckte han att han själv hade dem. Och nyheten om det här spred sig vidare, och katolska kyrkan såg direkt till att sända dit läkare som skulle dels kolla upp vad de här såren hade för orsaker och dels försöka läka dem. Och två av de här läkarna, första hette Luigi Romanei, andra hette Giorgi Festa. De sa att de här såren är helt och hållet vetenskapligt oförklarliga. De har inte orsakats av yttre påverkan, de har inte orsakats av någon inre påverkan, av suggestion eller något sådant. Utan de gick inte att förklara. 50 år senare, när Pio dog den 23 september 1968, så försvann såren av någon underlig anledning. Och den läkare som var Pios personliga läkare då skrev en rapport. Han tog foton på hans händer och fötter och sidan. Skrev en rapport där han sa att det finns inga som helst tecken på att han har haft de här såren. Det fanns inte ens några ärr. Och då hade han haft konstant blödande sår i 50 år. Och doktor Sala, som den här läkaren hette då, skrev att där är ligger vid sidan om all vetenskaplig erfarenhet. Det kan det här fenomenet då, att få samma sår som då Jesus hade i händerna och fötterna och sidan, kallas för stigmata. Och det förekommer flera gånger genom kyrkohistorien. Både bland katoliker och en del protestanter. Och det väcker en hel del frågor liksom. Många undrar varför skulle Gud hålla på att korsfästa människor? Han vill ju gott, han vill ju läka oss. Och svaret ligger i, tror jag, många gånger har vi väldigt svårt att inta det här att kristendomens kärna ligger i lidande. Genom att Jesus hade de här såren själv. Gud utlämnade sin son till att korsfästas. Finns vägen till liv och läkedom och befrielse. Det går via lidandes väg, via smärtans väg. Det är kristendomens centrala budskap. För att få evigt liv går vi via lidandes väg. Och Jesus sa själv, var och en som vill vara hans lärjunge ska ta upp sitt kors och följa honom. Då syftar han inte på halsen. Då syftar han på kors. Men alltså, korset är vägen till evigt liv. På gamla testamentets tid, så om man syndade mot Gud, om man bröt mot hans bud, buden sammanfattade Jesus själv som att älska Gud av hela hjärtat och älska sin medmänniska som sig själv. Om man bröt mot det, så var det väldigt vanligt att man offrade djur. En bock eller ett får eller en tjur. Eller en duva. Så att synda kostade. Det var inte gratis, utan för att visa verklig ånger och verklig bot, så tog man och uppoffrade en väldigt kär ägodel. Flocken på den här tiden var oerhört viktig.
för väldigt många människor så var allt deras väsentliga kapital i deras flock, deras fårjord eller vad det nu var för jord. Det kan man fortfarande se när det varit torka på Afrikas horn i någon månad ungefär. Massvis med människor som har dött och det är massvis med människor som har förlorat allt de äger på grund av att deras djur har dött. Det är djuren som går åt först. Och då är det hela deras kapital. Och det är för övrigt jätteviktigt att vi hjälper dem på alla sätt, för torkan är inte över. Vi ger rikligt till dem. Men på Gamla testamentet så skedde det alltså offer. Om man hade syndat mot Gud så gick man till översteprästen med ett djur och offrade det för Herren. Vi kan slå upp Hebreerbrevet kapitel 9. Yes. Hebreerbrevet 9, vers 9 kan vi börja läsa på. Här beskriver Hebreerbrevets författare i vilket ljus man ska se de gammaltestamentliga offren. Detta är en bild av den tid som nu är. Gåvor och offer frambärs, men de kan inte fullkomligt rena samvetet hos dem som offrar. Liksom när det gäller mat och dryck och olika slags reningar, så det här fråga om yttre föreskrifter fram till tiden för en bättre ordning. Men nu har Kristus kommit som överstepräst för det goda som vi äger. Genom det större och fullkomliga tabernakel som inte gjort med händer. Och tabernaklet var tältet som offren skedde i när Israels folk var i öknen på Gamla testamentets tid. Genom det större och fullkomliga tabernakel som inte gjort med händer, det vill säga som inte tillhör den här skapelsen, gick han en gång för alla in i det allra heligaste. Inte med bockars och kalvars blod, utan med sitt eget blod, och vann en evig återlösning. Genom Jesu blod så har vi en evig återlösning. Om nu redan blod av bockar och tjurar och asken från en kviga stängt på de orena helgar till yttre renhet, hur mycket mer ska då inte Kristi blod rena våra samveten från döda gärningar, så att vi tjänar den levande guden? För Kristus har genom den eviga ande framburit sig själv som ett felfritt offer åt Gud. Jesus är alltså ett felfritt offer som renar våra samveten från döda gärningar, från synden. Som jag poängterade i min förra predikan förra söndagen, så är Bibeln mycket tydlig med att Jesus var syndfri. Han levde helt och hållet enligt Guds vilja. Och därför var han ett felfritt offer, som till skillnad från får och tjurar kan utgöra en fullständig evig återlösning för våra synder. För om den syndfrie dör för de syndiga, så kan vi få det eviga liv som vi inte förtjänar, men som han förtjänar. Vi kan hoppa till kapitel 10. I kraft av Guds vilja är vi helgade genom att Jesu Kristi kropp blev offrad en gång för alla. Alla andra präster står dag efter dag och förrättar sin tjänst och bär gång på gång fram samma offer som aldrig kan ta bort synden. Men Jesus har framburit ett enda syndoffer för alla tider. Han har satt sig på Guds högra sida och väntar nu på att hans fiender ska lägga som en fotball under hans fötter. Hans fiender, inte märkt att han hatar dem, det är genom att de har vänt sig bort från Jesus och från Gud. De kommer alla hamna under hans herravälde. Genom ett enda offer har han för alla tider gjort dem som helgas fullkomliga. Om detta vittnar också den helige ande för oss. Först säger han, och det här är ett citat från Gamla testamentets Jeremia: detta är det förbund som jag ska sluta med dem efter denna tid, säger Herren. Jag ska lägga mina lagar i deras hjärtan och skriva dem i deras sinnen, och deras synder
och överträdelser ska jag aldrig mer komma ihåg. Genom det offer som Jesus är, så finns det fullständig förlåtelse för våra synder, för våra överträdelser, för våra missgärningar och alla onda gärningar som vi har begått mot Gud och mot våra medmänniskor. Och vers 18, där synderna är förlåtna behövs det inte längre något syndoffer. Genom Jesus så finns det fullständig förlåtelse för synderna. Som det står här i citatet från Jeremia, det här är ett nytt förbund. Ett förbund som innebär total förlåtelse för synderna. Gamla testamentet och nya testamentet betyder gamla förbundet och nya förbundet. På grekiska är testament och förbund samma ord. Förbundet som sluts i gamla testamentet är primärt: följ budorden. Älska Gud av hela ditt hjärta, älska din nästa som dig själv, så får du leva. Men alla människor bryter mot det och syndens lön är döden. Då kommer Jesus, som själv är syndfri, och dör för oss. För att vi ska få evigt liv i ett nytt förbund som inte bygger på att vi ska förtjäna oss till evig gemenskap med Gud. Utan vi får det som en gåva, helt och hållet på grund av nåd, genom att Jesus uppoffrades på korset. Det är det nya förbundet. Matteus kapitel 26. Jag behöver inte slå upp det här, för det här är ganska känt bibelställe ändå. Så står det: medan de åt tog Jesus ett bröd, tackade Gud, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: ta och ät, detta är min kropp. Han bröt ett bröd, gav det till dem och sa: detta är min kropp. Och han tog en bägare, tackade Gud och gav åt dem och sa: drick alla av den, för detta är mitt blod, förbundsblodet, som är utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Genom att Jesu kropp offrades på korset, genom att han dog där, så finns det syndernas förlåtelse enligt den nya förbundet. Romarbrevet 8. Vers 1 och framåt. Jag skriver Paulus så här: då finns nu ingen fördömelse för dem som är i Kristus Jesus. Ingen fördömelse. Bara förlåtelse. För livets andes lag har i Kristus Jesus gjort mig fri från syndens och dödens lag. Och lagen är alltså beteckningen på budorden i Gamla testamentet. Paulus förklarar på många andra ställen att medan de här budorden är heliga i sig själva, så blir den syndens och dödens lag, eftersom alla människor bryter mot dem. Så även om de kommer från Gud och heliga, så blir den syndens och dödens lag, leder till död, man bryter. Men livets andes lag har i Jesus gjort mig fri från syndens och dödens lag. Det som var omöjligt för lagen, svag som den var genom den syndiga naturen, det gjorde Gud genom att sända sin egen son som syndoffer. Han som till det yttre var lik en syndig människa, och i hans kropp fördömde Gud synden. Jesus var till det yttre lik en syndig människa, men skillnaden är att han inte var syndig. Men han tog alla egenskaper som vi har för att han skulle kunna ta vår syns straff på sig, så att vi får det eviga liv som endast han förtjänar. Så skulle lagens krav uppfyllas i oss som inte lever efter köttet utan efter anden. Köttet är alltså en beteckning, kan man säga, på den mänskliga naturen, när man endast håller sig till sig själv och inte tar hjälp av Guds ande. Eftersom alla människor är syndare, så kommer man då att synda. Men genom den heliga ande så får vi ett nytt liv.
Paulus fortsätter det här resonemanget i vers 9. Ni lever inte efter köttet utan efter anden, eftersom Guds ande bor i er. Den som inte har Kristi ande tillhör inte honom. Därmed, om man tillhör Kristus, så har man Kristi ande. Om man lämnar sitt liv till Jesus, så får man den heliga ande. Och då får man leva ett nytt liv. Helighet och rättfärdighet. Om Kristus bor i er är visserligen kroppen död för syndens skull, men anden är liv för rättfärdighetens skull. Heliga ande vi ska hålla fast vid. Och om hans ande som uppväckte Jesus från de döda bor i er, då ska han som uppväckte Kristus från de döda göra också era dödliga kroppar levande genom sin ande som bor i er. Genom den heliga ande finns evigt liv. Den heliga ande är Guds gåva när man renats från synderna genom Jesus offerdöd. Vi kan avsluta med andra Korinthierbrevet 5. Vers 14. Kristi kärlek driver oss, eftersom vi är övertygade om att en har dött i allas ställe, och därför har alla dött. Och han dog för alla, för att de som lever inte längre ska leva för sig själva, utan för honom som har dött och uppstått för dem. När Jesus har gjort detta oerhörda offer, att han dog för vår skull, så är vi skyldiga att tillhöra honom. Och att leva för honom, inte leva för oss själva, utan lämna våra liv till honom. Därför känner vi inte längre någon på ett ytligt sätt. Även om vi lärt känna Kristus på ett ytligt sätt, känner vi honom inte längre så. Alltså, om någon är i Kristus är han en ny skapelse. Det gamla är förbi, det nya har kommit. Allt kommer från Gud som har försonat oss med sig själv genom Kristus och gett oss försoningens tjänst. Genom att syndernas förlåtelse finns i Jesu död så har vi försonats med Gud. Relationerna återupprättats. Vi som var Guds fiender har blivit hans vänner, hans barn. Och han har gett oss försoningens tjänst. Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Han tillräknade inte människorna deras överträdelser. Han har anförtrott åt oss försoningens ord. Gud var i Kristus, försonade världen med sig själv. Där finns syndernas förlåtelse. Han tillräknar inte människorna deras överträdelse genom Jesus. Vi är alltså sändebud för Kristus. Det är Gud som förmanar genom oss. Vi ber och Kristi vägnar, låt försona er med Gud. För Paulus här återkommer hela tiden det att vi står i försoningens tjänst. Han heter oss försoningens ord. Vi ska ut med det här budskapet. Vi ska sprida att genom Jesu offer för våra synder så finns evigt liv. Det ska vi sprida till alla. Det finns försoning med Gud om man lämnar sitt liv till Jesus och tar emot den heliga ande. Den som inte visste av synd, honom har Gud i vårt ställe gjort till synd för att vi i honom skulle stå färdig inför Gud. Jesus som var syndfri tog syndernas straff på sig för att vi skulle stå rättfärdiga och heliga inför Gud, försonade med honom och få evigt liv. Amen. Amen.